Welcome back, everybody. Today we are going to get into part 3 of the When the War Comes series. I think I talked about this in a different video, but I have a couple of Swedish friends that are working on translating and getting the captions in English for the If the War Came series. I believe that's what the series is called, the one that is specific to the Cold War. Or the Cold War time period. So that's another series that I'm going to look at. It's been suggested a whole bunch. Just know it's on my list. It's being translated literally as we speak, and I'll get to it as soon as I possibly can, I promise. There will be another video out today. I'm going to do some sort of weapons video. I've gotten a whole list of a bunch that I'm going to pull one from. There's apparently there are 2 new variants of the CV90, at least that's what I believe it is, that are going into use in the Swedish Army. So I may pull up and see if I can find a video on those. We'll see. But there should be another video out today on some sort of weapon system. Before we jump into it, remember, if you like the channel and want to support what we're doing over here, you can like, comment, subscribe. You could join the Discord. I'll put the link to that in the description box down below. With all the housekeeping out of the way, let's jump into it. Part 3. Ett av alla tänkbara konfliktområden i framtiden kan vara Arktis. Många tror att den konflikten redan börjat i den grå zonen. Vad händer när kriget kommer? Krig är en dyr och jobbig sysselsättning. Det vill man undvika så länge man kan. Det är riskfyllt att erövra och kontrollera nya geografiska områden. Prylarna man krigar med är dyra och det innebär även stora politiska risker. Do you guys think that's even possible today? I've talked about this in some of the comments. I'm not sure that modern country, I don't believe that modern countries can hold other modern countries' territories anymore. I just think we've passed that point historically, and we've gotten to a place where, God, it's just hard to hold territory. I talk about it all the time, but conventional forces do not fight well against non-conventional forces. You know, history just beats us over the head with this message. They're not very good at it. Non-conventional forces normally do things that conventional forces don't do very well. And for a conventional force, if you're fighting, say, a guerrilla army or something of that nature, the whole point is you can't really tell the good from the bad. And I think we've gotten to a place where modern countries have the weapons, have the infrastructure, have what you would need to basically fight a guerrilla war from now until the end of time. And so I'm not sure that you could ever dominate a region and just take it, implement it into your, state ecosystem or structure and move on. I don't know if that's possible today. Det moderna kriget sker på olika platser och med olika verktyg samtidigt. Och det ser inte ut som det gjorde förr. Så vilka verktyg använder man sig av i nutida konflikter och i framtidens väpnade angrepp?
Klassiska strider mellan soldater sker på en geografisk plats. Samtidigt desinformationskampanjer och rent sabotage på andra platser. Allt medan cyberangrepp slår ut både militära och civila digitala system. Slår vi ut elen så är det väldigt svårt för sjukvården att fungera till exempel. Slår vi ut banken är det väldigt svårt för människor att köpa det de vill. Och slår vi ut sophämtningen så går det ganska fort till att det blir en väldigt otrevlig vardagssituation för oss allihopa. Yeah, I totally agree. If electricity was taken out, how long would it take before society at large devolved to a point where, you know, we might as well be living 1,000 years ago? I do not think it would take very long at all. At all. I think the systems and institutions and things that we have in place in modern society are extremely fragile. At least this is my opinion on it. And I do not think that we would do very well if you take those systems and institutions immediately away, like they're there 1 second and then are not there the next. Like if you're, you know, if you can't go to the grocery store and get food, do you know how to grow food? Like how many people realistically could grow food to like sustain themselves or could hunt or, you know, and that's just one tiny aspect of it. Allt tyder på att en framtida fiende kommer att agera kraftfullt för att få ett snabbt avgörande. Det man vill uppnå, det är en strategisk chock och den kommer att drabba hela samhället. Aktioner, sabotage, störande av ekonomiskt system, kommunikation, elförsörjning. Man slår emot svaga grupper i samhället. Med alla de här påtryckningsmetoderna så försöker man påtvinga sin vilja. Och ytterst i det här så står ju hot om kärnvapeninsats då, med taktiska eller strategiska kärnvapen. När man pratar om morgondagens slagfält så är det nog viktigt att ha med sig att vi pratar ju om tekniskt väldigt mycket mer avancerade system förmodligen. Som också kommer att finnas i mycket färre antal. Och det innebär att den klassiska striden som man tänker sig att det är två förband som möts eller två materiellsystem som möts kanske inte är den man kommer att se, utan det kommer nog vara en större bredd där det är möjligt att från ett håll nå mycket längre. Det kan nog bli så att det framtida stridsfältet kommer att vara mycket större, mycket mer fragmenterat. Och att ny teknik kommer att användas är ett som är säkert, och det skapar nya utmaningar och fruktansvärda möjligheter. Smart weapons consume data. When you can find your enemy using data, even by a hashtag, you can target an evil ideology right where it starts. Den här filmen är producerad av organisationen Future of Life i Boston. That skill is all AI. Let's watch the weapons make the decisions. De bedriver forskning inom bland annat AI för att visa och berätta om de risker mänskligheten står inför när det gäller just artificiell intelligens kopplat. Yeah, AI freaks me out. So, I mean, obviously, it's very easy to see that it has its uses. Obviously, right? You look at some of the weapon systems today, things like smart munitions or smart bombs, things like that. It makes a ton of sense in a lot of situations. But
again, this is just my opinion, but we are smart enough to do something like make AI and dumb enough to not really know where the line is. You know, we have a tendency to push things as far as they'll go. And that was specifically with AI kind of freaks me out. Till framtidens vapen. Just like any mobile device these days, it has cameras and sensors, and just like your phones and social media apps, it does facial recognition. Inside here is 3 grams of shaped explosive. This is how it works. That little bang is enough to penetrate the skull and destroy the contents. We have an opportunity to prevent the future you just saw, but the window to act is closing fast. Det viktiga med sådana autonoma vapen är ju att det fortfarande finns mänsklig kontroll. Så att det inte är mjukvara som bestämmer vem som ska leva och vem som inte ska leva. Det ställer också väldigt stora tekniska krav på granskning och utveckling av just artificiell intelligens för autonoma system. Så att man verkligen vet att den typen av tekniken tjänar våra syften och inte gör något annat som vi inte har kontroll över. Någonstans mitt i den statsägda skogen ligger en tom och öde stad. What the hell? It kind of looks like that place where they, during the Swedish Ranger training, where they went and had their big blow up and were playing, what was it? A giant live version of laser tag. That's kind of what it looks like. Här finns affärer, restauranger och äldreomsorg, men inga människor. Är det en övergiven spökstad? Nej, det är något helt annat. Hela stan är en modern övningsplats för strid. Oh, is this the same place? Is it the same place that was in that series? I bebyggelse. Eftersom vi ser att både politisk ledning, ekonomisk ledning och vi tittar även på infrastruktur som flygplatser och hamnar, så ligger de ju oftast i närheten av infrastruktur. Och vi tror ju att det är precis det som striden kommer att stå emellan i en framtida konflikt. Därför så är det viktigt att öva i den urbana miljön. Soldater kommer alltid att behövas på marken och strider kommer att ske i stadsmiljö där de kan möta allt från specialförband till irreguljära styrkor utan nationalbeteckning. Övningsstaden är en av de mest avancerade träningsanläggningarna i sitt slag. Yeah, it was freaking awesome. And I think this is probably true where because I talked at the start of the video about how I felt like quote unquote conquering modern countries today is probably a thing of the past. So you're going to have to find other avenues if there's going to be hostilities between modern countries, which there has been for all of human history. So I feel like it would be somewhat naive to think that that's going to be gone.
So you're going to have to find ways to work around it. How are you going to work around it? Well, things like attacking infrastructure, small groups, small unit tactics, things of that nature. It's it's not really a war that way. You're going after specific goals, specific targets, but it's still, it's still a hot conflict, more or less, just not in the way that we're used to seeing one. Sensorer mäter allt och gränssnittet liknar ett dataspel. Den That is nya awesome. tekniken förändrar perspektiven. Uppfattat, krossigt. Om vi liknar gårdagens slagfält vid ett schackbräde var du förr som befälhavare på samma nivå som dina förband med en begränsad informationsmängd att ta hänsyn till. Idag med tekniska hjälpmedel kan vi få hur mycket information och fakta som helst. Och det gör perspektivet helt annorlunda. Mitt i Stockholm ligger Saabs huvudkontor. Och här arbetar man med framtidens visualisering av slagfältet. Kan inte du förklara för mig den största skillnaden mellan gårdagens strider och morgondagens stridsteknik? Primärt så är det ju den information som är tillgänglig, både som beslutsfattare på en hög nivå och som en soldat på en taktisk nivå. Med moderna insamlingsmetoder så kan vi ta in och fånga så mycket information så att vi faktiskt inte kan fatta beslut på den informationsmängden, för den är så stor. Vad kan det handla om då för information? Vad är det man ska ta hänsyn till? Traditionellt så tittar man ju på kanske truppers rörelser, deras sätt att kommunicera, man övervakar radio. Nu övervakar man även data och har tillgång till satellit, flygbilder, en hygglig informationsmängd. Det blir den stora utmaningen att inte bara samla in den måste också sorteras, den måste katalogiseras och den måste visualiseras. Systemet heter Nine Land C2 och bygger på augmented reality-teknik, en digitalt förstärkt verklighet genom ett par glasögon. Den otroliga mängd information som går att samla in idag kategoriseras och sorteras. Och beroende på var du är i organisationen så kan du plocka bort eller lägga till lager. Och där man förr var tvungen att bygga avancerade och dyra ledningscentraler i skyddade bergrum så kan man nu vara var som helst. Till exempel i en övergiven fabrik. Och det här är ju rent kommersiella konsumentprodukter som vi börjar kunna hantera. Och det är också en spännande utveckling där militär teknik kanske inte nödvändigtvis längre driver utvecklingen. Fortfarande är det så att vapen är väl en ren militär utveckling för militära behov, men vi ser mycket på informationssidan och digitala system och drönare. Vilket innebär ju då att So this is probably the biggest understatement ever, but I am not incredibly tech savvy. It's not really my thing. I tend to still read physical books instead of digital books. I write more than I type. I'm just not incredibly tech savvy. Now, obviously I'm decently young, so I have somewhat of an understanding of how modern tech stuff works. But I don't really understand. So the collection of information, totally get it. Totally understand it, can wrap my head around it, could even understand generally how it would work. Classifying, separating, and visualizing the data for something like an aircraft or drone or something of that nature, or even for like an automated
you know, not necessarily a tank, but some sort of armored gun or something of that nature. The idea that it could be taking in all of that information and then like passing it along to other people, stations, whatever, that part literally doesn't make hardly any sense to me. Because how, like, it's taking in so much. How could it possibly, in the time needed, be able to sort it, get it to the right place, find out what is like pertinent information or whatever? That part just seems incredibly way over my head. Civilbefolkningen får tillgång till de här sakerna. Nu är det svårare att förutse och det är svårare att koppla ihop dem till en aktör. För det behöver inte vara en aktör, det kan ju faktiskt vara en civil människa. Eller också så vet man inte om det är en civil människa för den är kopplad till en aktör. Så det blir alltså svårare att upptäcka de här sakerna. Kärnvapen, cyberattacker, AI utan etik och moral, och då har vi inte ens pratat om toppmoderna hypersoniska missiler som färdas snabbare än något man tidigare sett. Missiler i hastigheter upp till Mach 10 som kan nå varje vrå av jorden inom en timme. Det här är vad vi står inför redan idag och definitivt imorgon. Framtidsscenarierna som den här serien bygger på är mörka, få ljusglimtar och det kommer bli värre. I nästa avsnitt. Samhällets kollaps. Man, these episodes are deep. Really make you think. God, I've got like all this stuff running through my head right now. Okay, that was part 3 of the When the War Comes series. Like I said, there will be another video out later on some sort of weapon system, platform, something like that. So be on the lookout, and I'll see you all then.